första dagen av Dramatrummarnas port är till ända och det har varit en fantastisk kreativitet. Ni ser det här, de fick göra bildserier med djurs drömmar, djurens drömmar. Här ser vi en katt som har svalt en lax. Det är tydligen laxens dröm. Här ser vi valar, rävar, örn. Och här borta är de yngsta ettorna som har gjort riktiga bildserier här. Ormen Jan drömde att han fick armar, fick in ett hus, hittade ett kylskåp och äter upp allt i kylskåpet. Jag måste bara ta Zebran också. Zebran ser ett berg, sprang mot berget, äter på berget. Berget ramlar på Zebran och gräskalaset har börjat. Och strutsen. Ja, imorgon går jakten vidare mot drömmarnas port som ni ser här.